Kör inte ihjäl mina barn nu. Det är lugnt. Tack. Nu ska vi lira en ny låt. Turn the Tide. Are you frightened? 'Cause I'm frightened. Earth's a sham, and we're just making it work. Short of breath, short of time. We gotta act before it's too late. Do we lay down and die? I don't want to, want to hide. It's our world, it's our life. What I want is to turn the tide. Den är bara påkörd. Den är inte överkörd. Vad kör det i händ? Det är inte så farligt, va?